Nej men hej! Kom in! Välkommen till min crib! Jag heter Elena Bell. I alla fall mitt nya namn. Mitt gamla namn är Natasha Peire. När jag var med i det här Paradise Hotel så tänker inte många på att jag var väldigt ung. Kommer inte ens ihåg det. Liksom. Det var ju en evighet. Så. Min mamma vägrar ju kalla mig Elena. Och vissa av mina vänner säger samma sak. Men tycker inte det är så viktigt att bara för att du har ett namn när du föddes så måste du ha det hela livet. Det är lite kaos, men hur som helst. Det här är Tyson och Stitch. Jag har varit i LA en evighet. Jag har varit här i 7 år. Och här är insidan. Och där är Michaels tavla. Michael är min pojkvän. Han jobbar som manager, så han manager stora DJs, artister. Han jobbar dock väldigt mycket, så nu har han varit bortrest. Så tyvärr har inte han kunnat varit med här. Det här är arbetsrummet. Jag älskar den här väggen och den är väldigt personlig. Vi tänkte att varje ruta ska representera ett land som vi har varit i. Men nu har vi bara lagt allting lite huller och buller. Jag och Michael träffades på Ibiza. Vi introducerade av en gemensam vän. När vi träffades så var det verkligen så här kärlek vid första ögonkast. Så, det här är vardagsrummet. Det här är väldigt mycket min stil. Jag gillar lite modern, men ändå lite så här cozy, Miami. Jag gillar att allt är så här rent och visst. Det här är min favoritplats. Tänk att man vaknar varje morgon och har Hollywood-skylten. Det är inte så ofta man har det. Jag kommer inte från pengar. Och jag är uppväxt i en förort. Och vi hade inte alls det flott. Så, det här är biorummet. Här kan man ju ligga med sina kompisar och bara mysa liksom. Att ha liksom en biosalong hemma och bo stort och ha den här utsikten, det är jättefint för mig, men jag uppskattar verkligen det. Jag går upp på morgonen och tycker det är så här, ja, men jag tycker att jag är blessed att jag får uppleva det här. Jag har ganska enkel stil. Jag har ingen så här, jag är inte så glamorös. Här är min lilla samling av Hermes armband. Jag köper grejer, men ibland köper inte jag så dyra grejer. Jag gillar lite så billiga grejer ibland också. Louis Vuitton boots som är ganska enkla. 2,8. Det kanske 3 000. Så att jag är ingen så här jättestor shoppare, skulle jag inte vilja säga. Och det är faktiskt så här shark skin. Den här kostar runt 5. Nej, jag vet inte hur mycket allt skulle vara värt. Det är jättesvårt för mig att räkna ut. 150 eller 200 000 dollar, jag vet inte. Något sånt. Kan vara mer, kan vara mindre, ingen aning. Jag tror de flesta fruarna kommer vara okej med att jag kommer in. Fruarna som är med i säsongen som jag vet är hon Montesami, som är då den stora stjärnan. Karin. Och hon Gunilla heter hon med barnet, tror jag. Och de andra vet jag inte. Ja, jag är nog lite nervös för att träffa alla. Undrar om de typ så här, kanske tycker jag är jättekonstig eller man vet ju aldrig vad de tycker.